Buddy disconnected from your channel. Ja, då var det 33,90 eller 33,71 33,60 till 33,90 kom. Lyssnar. Lyssnar. Då var det sjön vid Middle Park, knivbeväpnad man 33,10 är på väg till platsen. Också med er. Det är uppfattat, prio 2. Uppfattat, prio 2. Du känner du om på den här knivöppnade mannen, det är på Columbus Avenue. Ja, det är fattat 3371, 3360, hörde ni det när jag kom? Ja. Ja. Ja, jag skulle behöva dig på en medvetslös man utanför Superstar Café på Iron Street. Ambulans för tillfället oslänglig. Ja, det är fattigt. Lyssnar. Ja, den mannen flyr från platsen springandes på tillfället. Nej, han är gripen nu. Ja, det är uppfattat. Har de andra enheterna på plats också? Ja, de andra enheterna på plats. Mannen är nu gripen och jag kör innan till stationen. Det är uppfattat, då avslutar vi det ärendet. 3371 och 3360 är åter i tjänst. Lyssnar på dig. Ja, vad gör du för tillfället, kom? Patrullera kring innerstan. Ja, jag såg att det var väldigt mycket folk i parken. Skulle jag kunna omdirigera dig för en fotpatrull där kom? Ja, det har fått. 3310 håller ut igen från stationen. Ja, det har uppfattat 3310. Thank you.
en liten böter där för att han är på att skräpa ner här. Det är inget bra. Det var en vattenfontän här, antar jag. Oss lite längre in i parken. Jag verkar ha en X70 här också som verkar köra lite patrull via bil. Men som sagt så är det en hel del jävla med folk här alltså. Kan även vara så att han är på någonting. Ner till vattnet så tar vi en kik där nerifrån och ser vad vi kan se. Foot Patrol! Det är rätt nice och lite lugnt så här nog att gå Foot Patrol. Det här är en av våra första game. Kan jag ju klämma in här och säga också. Så att kan vara lite orealistiskt lite här och där, men det löser sig. Oj vad det blänker, det måste vara lampor under vattnet eller liknande. Jag ropar lite. Vi ser här, där borta verkar det vara rätt tomt. Antagligen är det uppe bakom träden. Här har vi ett par folk. Ja, nej jag tycker faktiskt att vi tar en sväng runt åt detta hållet och så ser vi om vi kan finna något intressant. Vi kan finna något mer som håller på att skräpa. Det är 90, 33, kom. Man kan vända någonting. 33, 90, lyssnar. Då har jag fått in ett larm om en trafikolycka. Columbus Avenue. Ja, det är uppfattat. 33, 60, kom. 33-6, lyssna på dig. Ja, har du möjlighet att bistå 33-10 med en trafikolycka Columbus Avenue, tror jag då. Kom. Jag har uppfattat trafikolycka på livet. Så jävligt snabbt nu till bilen, för nu är det 3371 till 3390. Nu är det brådis. Ja, kan du följa med mig på en vårdslös förare? Det är en foto på... Nu är det brådis. En foto på Gallerings Tom Avenue. Ja, det är förtätt. Tydligen väldigt hög hastighet. Till 60 till 3390, kom. Lyssna på dig. Ja, jag får omdirigera dig till att hjälpa till att leta efter en grå foto på Gavelston Avenue, kom. Till 3390, kom. Ja, kom. Ja, du uppfattade att jag fick omdirigera dina extra enheter. Tror du klarar dig själv på platsen, kom. Ja, det verkar rätt lugnt. En signal och lycka, så. Gråaktig foto enligt inringaren, kom.
Ja, 3390 här då. Ni som är på den avsvimmade föraren är nu i arbetsgrupp 4. Ja, han har tappat sin puls. Jag ser om jag kan. Jag tror jag har tappat honom. Vi kan nog låta den här vägen vara uppe. Det räcker att vi ser till att det inte kommer några från där du stod innan. Jag försöker köra undan bilen så att det inte blir större problem än vad det är. Ja, har ni sökt igenom den eller? Ja, precis. Ja, då är mannen strax förd till sjukhus 3370. Du kan ju lämna platsen. Arbetsgrupp avbrytes. Här är plats. Men så att är du 14 år och vill ansöka till en utryckningstjänst så hoppa in på hemsidan stockholmemergencyclone.engine.com och tryck på ansökning till utryckningstjänst. Så borde det finnas där någonstans att ni kan, då fyller ni bara i all info och vad skriver så mycket ni bara kan och sen skickar ni in den så lär ni få ett svar från oss. Men känner du däremot att du vill jobba som PKC eller SOS, den som då larmar ut, så är åldersgräns just där 17 år. Och känner att du vill vara det så är det, finns det även på hemsidan exakt bredvid utryckningstjänst på finns den som är PKC eller SOS som är larmcentralen typ. Se om vi kan få kontakt med den här killen då. Snacka lite med honom här. Vi kan få honom ställa sig upp på en kamp. Nu tryckte jag på fel knapp. Det där var inte meningen. Så. I swear I'm hitting the floor. I could
could swear that my stomach just sunk a meter. I'll be dead if I take any more. 33 60 33 90, kom 33 60, lyssna på dig. Är du kvar i parken eller var är du, kom? Just nu håller jag mig i innerstan igen. Ja, det är uppfattat, då kan du fortsätta med det. Jag antar att jag har lugnat sig i parkområdena. Ja, folk började slingra sig, så att de är väl antagligen på väg hem nu då. Ja, det är bra. Tar vi och går upp här bara. Här är någon sille som verkar ta det rätt lugnt. Se bara så det inte är någon person som är för påverkad, så han... För är han det, då får vi ta in honom. Får han sitta i en fyllecell under natten och vakna upp lite. Det är en halvtimme kvar ungefär innan krogen börjar stänga, så att det är rätt. Och där ploppade in nya människor, det är rätt kul. Jag vill ha mer enhet. Så vi kan snacka lite med honom och se om vi kan få lite kontakt. Det är 90, 33, 10 kom. 33, 90 lyssnar. Då har jag fått in ett larm om personer som springer runt med vapen. Ja, det är uppfattat. Personer med vapen, har du någon adress dit, kom? Vi ska säga här, det är så mycket som Kunsight Street. På det... en liten gångbana här sedan om. Det är uppfattat. Var det person eller personer, kom? Det är person med automatvapen. Ja, det är uppfattat. 3360 följer du med mig till 3310s person med vapen. Ja, det är uppfattat. Ja, det var då prio 1. Mannen kommer att gå ut där på andra sidan där, för det är Daniel kommer från honom. Till den gatan där. Så är det han i blå som kommer att åtnjuta där. Ger du för att det kommer bli en automatkarbin? Trätt. 33 60 33 10 avvaktar, det är väldigt mycket folk på platserna. Oh, that's not right. Holy shit. 33 60, tror du kan backa lite västerut där så att det inte blir någon crossfire? Till 33.90 kom. Jag kom. Tror du kan smyga fram och överrumpla honom så hoppas att det går att gripa honom? Just det.
Ja, jag är beredd på dödligt skott om det händer någonting. Ja, det verkar som mannen släppte vapnet han har. Ja, mannen gripen. Ja, det är uppfattat. Bra jobbat. 3310, 3360. 3360, då återgår du till i tjänst. ...3371 till 3390 kom. Lyssnar. Har vi någon statusuppdatering på dig? Jag åker runt i trafiken. Kolla om det är lugnt. Ja, det är fattat. Sådär, det gick väldigt bra. Bara tyvärr en hel del folk. Ja, 3390 då kommer göra ett trafikstopp på Jade Street. Och det gäller en... gråsvart bilista. 3360 till 3390 kom. Lyssna på dig. Ja, då har vi ett efterföljande på vad heter gatan, helvete? Place Caesar's Place Fishing Market där nere. En röd bilista tror jag det ska vara. Går väldigt fort. Kom. Jag har ju fattat Caesar's Place kommer strax. Ja, 3390 då. 3310 ledarbil under jakten. Och vi rör oss väldigt fort här mellan kvarteren kommer. Så tung. Jag trycker till han. Okay, ja. Han kommer ungefär som benen. Benen är totalt gud för tillfället. Så där ja. Bra, mannen är utan. Det är uppfattat 3390 och 3371 lämnar platsen. Här är uppfattat. 3360, du kan avbryta här också. Det gör ett trafikstopp på en svart Lucas på Feldspar Street, Fishing Market, no. 3360, 3390. 3390, lyssna.
Trafikstopp, svart moped, Väster Union Drive East. Det är uppfattat. Kom. Ja, kom. Ja, kvinnan smet från platsen medan jag går och kollar upp körkortet. Kan du hjälpa mig då? Det är efterföljande. Ja, det är uppfattat. Fundera på om jag ska ge honom en varning bara, eller om jag ska... Han har redan blivit stoppad två gånger och han har fått en böter. Och han kör inte med hjälm. Jag tycker inte om att han inte har hjälm. Så jag får... Fråga om jag ska ge honom en chans. Ska jag inte honom? Nej, precis, skaffa en moped kan jag ju tänka mig så att... 3360-3390, kom. Lyssna på det. Vad har du för status på din trafikstopp? Ska jag bara ge honom en böter eller liknande just nu så att... kanske 5 eller 10 minuter till. Ja, det är uppfattat. Avbryt, är vi på väg rakt mot dig, men vi är efterföljande. God, Jesus Christ. Jesus Christ, Jesus Lord, Jesus. 3390 har krockat med den misstänkte bilen. Den är vänd och på väg bakom er där. Svart Stallion. ...3371, kan du be dig till Union Drive East, Fishing Market South för att hjälpa till med trafikavstängning där. Vi är på fotjakt, kom. Efterhand. Prio 1. Brolin, var det ditt trafikstopp så tar du honom? Ja, men det är avbrutet. Det var ett trafikstopp som Brolin hade som sedan han stack. Så jag vet inte om det är Bolin som är tvungen att gripa den här mannen eller hur fan det är. Ja, jag har avbrutit det, men det ska nog funka. Ja, mannen är gripen. Ja, det är uppfattat. Jag ska ta mig in till station med min bil. Jag hade tur att inte airbaggen löste ut så jag kunde följa efter i lagom fart. Hela plasten framme är ju totalförstörd, kom. Rulla in med honom till stationen.